jeg skal til København. Vi ska ha hålarövning. Jag vet inte varför jag ser så rädd ut. Jag är inte rädd, jag är inte tänkad. Du, det är en gäst. Det kommer inte funka. Det kommer inte funka för man måste trycka på kontrollen. Så det... Wow. Okej, vi är på KTH och vi ska välja våran shot. Öppna det här. Vilken är äckliga? Okej, en av dem är äckliga, en av dem är goda. Vad finns här? Åh, vad är det? Jo. Vad var det för då? Vad är det? Det är äckligt. Vad var det för något? Jag tror att jag är Hej, ursäkta, vet du vad en Schrödingers katt? Men det här är ju liksom allmänbildande vetenskap vad en Schrödingers katt. Hur kan man veta vad Schrödingers katt är? Det är så, liksom... Vad är det för något då? Kolla, det här är Schrödingers katt. Jaha, men... Schrödinger sa att om du har en katt och en radioaktiv ämne i en samma box och sen du liksom close the case och väntar och det finns en chans att katten kommer dö av radioaktivitet, men det finns också att katten kommer inte dö. Schrödinger sa, utan du, innan du öppnar den här boxen, lådan, den katt kommer vara i en kondition när den samtidigt är levande och samtidigt är död. Fattar du? Okej, okay, ja. Men är det inte yin-yang-grejen? Ja, nej, men det här är Schrödingers katt. Kolla, här är levande katt, här är död katt. Jaha! Schrödingers katt. Okay. En är god shot, en är bad shot. Ja, det är sant, det är sant. Jag trodde den hette... Nu ska vi lära oss finska. Nuapista kuuluse palo kanta. Sakta. Naapurista kuuluu se polo kantahti. Naapurista kuuluu se polo kantahti. Jalakani pohti kukkutti. Jalakani pohti kukkutti. Iivan neitissä tyttössä vahti. Iivan näistä menettäneen vahti. Kyllä se Jeeva se jutkutti. Kyllä se Jeeva se nutkutti. Det var bra. Ja, vad var det som var bra? Jag vet inte. Vi får jättemycket märken. Jag vet inte. Slösade lite pengar. Ska vi vanligt saft? Ja. Men det kostade jättemycket. Men är det värt det? Det är. Ja. Är det värt? Det är värt. Okej. Okay. Ska du leva med nudlar resten av månaden? Det finns
Richard. Ska den leva med vad heter det? Resten av den CSN. Eller är det med nudlar resten av månaden? Ja, det är kallat. Det kan vara värt att leva med nudlar i en månad för att du har bränt en CSN på märken. Ja, och vi har fortfarande en vecka framför oss, så vi har tisdag i morgon. Men jag ska inte... Idag är tisdag. Ja, vi har tre dagar till, så vi måste spara lite. Faktiskt. 3000 på tre. Men också, Gulchen, vi har... Nej, har jag? Nej, du har inte. Vi har applicering imorgon. Ja, just det. Den klipper ena strängen. Station, eller cellmigration. Vad är det? Eller replication och transcript. Okej. Detach. Nej. Jag får inte visa den. Hur skriver man det? Det är du som ska korrigera. Ja, exakt. Du skulle väl korrigera mig, Jan. Men jag vet inte hur man skriver den. Varför ska du korrigera mig då? Men jag vet det var fel i början. Detach. Va? Men jag kan inte se vad man skriver. Ah, så här, kolla. Ah, ja. Jag scrollar sen. Nu är det bättre. Detach. Ja, detach. Men hur skriver man detach? Detach. Detach så mycket. Men det är inte detach. Nej, attach. Nej, det är liksom... Jeffrey Dahmer! Jag ser dig! Jag ser Jeffrey Dahmer! Vem är Jeffrey Dahmer? Det är han seriemördaren som mördar en massa Alltså det är samma glasögon. Hej Jan! Hej! Han förklarade jättebra. Okej, nu är det efter tentan. Hur gick tentan? Så många följare. Hur kändes med tentan för dig idag? Det är skitbra. Okej. Ja, jag tror jag får typ 95%. Oj. Vad tyckte du om tentan? Alltså med lite, med en vindpust i ryggen så. Nej, jag vågar inte säga någonting. Kan du gå vägen? Nej, jag vet inte. Okej, vad ska vi göra nu då? Lycka. Den här delen måste jag klippa bort. Men vi har haft tenta i alla fall. 80 frågor, 20 frågor får man ha fel på. Så 75% över det så har man klarat tentan. Och nu har vi samlat lite folk. Vi har fler vänner som sitter på någon bar. Och sen tänkte vi... Ja, vi tänkte gå dit nu och fira att tentan är nu över. Oavsett om det blir ett bra resultat eller ett dåligt resultat. Det är 10! Varsågod. Va? Är du skön? Alla vet att den är 10. Om du sätter den på kant så är det 10. Det var inte regel. Ja, men då räknas.